För det första så skulle jag än en gång vilja tacka dig för det du gjorde igår. Nej. Och det var verkligen jättesnällt av dig. Nej, men det var så lite. Och jag kände att jag gärna skulle vilja göra något för dig, så tänkte fråga om jag kanske kunde få bjuda på fika. Men alltså, ursäkta att jag frågar, men hur kommer det sig att jag bor på gatan? Ja. Nej, jag vet inte. Jag blev bara så less på hela skiten. Du vet, jag hade en egen firma. Jag körde kickoffer och svensexer och events. Wow. Jaha. Jag jobbar så fan med det där, dygnet runt. Jag gick åt helvete, allting.